God morgon och välkomna till 11-kaffet. Vi har lördag den 17 december. Om det stämmer i min kalender, och det tror jag nog ni gör. Dagens tema, positiva nyheter. Som vi får leta ganska så mycket om vi ska hitta idag tyvärr, men... Jag tänker att ni är så duktiga här i panelen så att ni har säkert gjort jättebra research här, så att vi kan väl släppa in lite folk här och i debatten. Vad säger ni? Vad känner ni om positiva nyheter? Känner ni till positiva nyheter och hur hittar man positiva nyheter? Du kan väl dra igång, Daniel, så skickar du iväg ordet när du är klar. Ja, jag lämnar över till Maria för att jag vet inte, jag var inte beredd på det här. Jag trodde du hade någon glad överraskning att komma med, inte att vi andra skulle ta fram positiva nyheter. Men jag avvaktar lite, jag ska hitta på någonting roligt, bra. Hitta på? Ja, söka upp någonting. Bra och roligt. Ja. Jag har en. Ja. Och så försvann det. Vad är med det som ringer? Stäng av era mickar om ni har ljud och hör att det är ljud. Ja, och Ingmar. Yes, då jag tänker så här, vi kan ha så här, dela ut ordet då. Är det någon som har några glada nyheter? Är det någon som hittar några glada nyheter? Ja, du får börja då, Ingmar. Du har mutat dig själv så du måste unmuta dig. Ja. Nu försvann ljudet. Ja. Jag kan ju bara hälsa dig att nu är jag på morgonkulan här, har jag satt nästan punkt för sista kapitlet i den här boken som måste komma ut i år. 400 sidor om AIDS och corona. Boken är otrevlig, men att jag har gjort punkt där är härligt. Det är en fin nyhet. Och sen i morse, 8-tiden svensk tid, 11-tiden i Indien, fick jag rapport ifrån Indien i ett samtal. Att i Indien finns det ingen kris längre när det gäller de här sakerna. Allting rullar på som det gjorde tidigare. Och sen en liten hälsning, men jag vågar inte säga var den kommer ifrån också, men den kommer från Indien. Och det är att nu när det vankas jul så ska vi vara snälla, inte bara mot jultomten, utan vi ska också vara väldigt snälla mot Putin. För han är kanske den största kraften som hjälper oss att stå emot amerikanernas förtryck. Bergmark tror jag myser när jag säger så. Det var lite kort där. Sen får jag komma igen med längre inlägg sen. Marie, varsågod. Ni får poppa över mig så länge. Jag försöker hjälpa Nina. Okay. Då kan jag väl hoppa in där då när Marie hade något annat för sig. Yeah, ja, välkommen. Det var positivt. Det var kul att höra att Ingmar, du har blivit klar med boken där. Det var jättebra jobbat, säger jag. Fantastiskt. Glada nyheter, det är väldigt svårt att hitta. Men det är jul, det är ganska vitt här ute. Man får väl glädjas åt att det inte har ramlat ner några raketer än på Sverige och sådär. Men i övrigt så är det mest bara skit alltihopa. Jag och Östen gjorde precis en lunchklubb. Nu ska ju Spanien gå på lyxsemester. De ska jobba 4 dagar för de har fått 390 miljarder av EU.
varav Sverige bidrog med 170 miljarder i ett beslut från 2020. Då tycker spanjorerna, nej men vad fan, då skiter vi att jobba. Vi har ju fått pengar nu. Så det var vad vi tog upp idag. Det är bara en av alla andra konstiga saker som kommer i flödet. Det får räcka där, tack. Tack så mycket. Då hoppar vi över till Lennart Solrosen här. Välkommen in i gänget. Det är första gången för, med Elva kaffe för din del, va? Mm, det stämmer. Och, kul att vara med dig. Tack så jättemycket. Kul att vara med här också. Jag kände också det här avsnittet med positiva och glada nyheter. Det är viktigt. Och vi som andra pratade med innan, att det är svårt att hitta det givetvis om man läser Aftonbladet eller SVT eller även faktiskt alternativa kanaler. Det är liksom bara skrämsel. Men jag får börja med något positivt då, Linus. Din kanal är ju kvar på YouTube. Det är positivt, eller hur? Det är ju glatt. Ja. Och jag är ju här också. Det är positivt, eller hur? För första gången. Ja, skojar lite också. Nej, jag tänker så här. Jag kommer dra det lite längre här. Att det som händer nu då med, ta nu Sverige här. De som tittar här, det är ju svenskar och givetvis då. Titta på Sverige här, det är höga matpriser. Det är energikris, höga elpriser och räntorna går upp och det ena och andra, va? Det är ju inte så roligt egentligen, men om man vänder på det, ser från andra hållet, det kanske är bra att det här sker nu. Nu kanske äntligen folk vaknar upp och börjar och engagera sig och börjar samarbeta och försöka på något sätt att vi kanske kan vända det här. Det är lite så jag tänker. Så på ett sätt är det ju positivt då, detta sker nu. Och det kanske är bättre att det sker nu än att det blir den här kokta grodan, att det tar ytterligare flera år och det blir ändå värre, va? Så att jag tror det är att nu när det börjar kännas i plånboken för folk, va? Så det börjar få tufft, alltså det är pensionärer som inte har mat eller barnfamiljer som inte ens har att köpa julklappar i år då, va? Även om inte det materialiska är det viktigaste, va? Men just det här, alltså elpriserna och det ena och andra, va? Så att jag tror på det, på så sätt så tror jag det kan vara positivt nu, att nu har vi möjlighet att vända det här. Mm. Yes. Tack. Ja. Då blir det lite fel ordning här, men de hoppar in och hoppar ut här lite som gubben i lådan. Så vi gör det bästa av situationen. Men Lotta då? Mm. Oj, nu blir det ännu mer fel här. Jag får försöka och sortera det i de som har... vad händer? Ja, Lotta. Du får ta ordet här så grejer jag lite här. Men jag säger som Denny, jag trodde du hade någon glad nyhet som vi kunde spinna på. Men jag känner ju att en glad nyhet är att vi sitter här. Ja. Mm. Fantastiskt. Mm. Jag försökte hitta en glada nyhet, men det är inte så lätt. För det jobbiga är med glada nyheter att de är ganska ointressanta. Intressanta nyheter är de här stora grejerna som händer i världen, och det är oftast ganska mörka grejer. Men jag tänker man kan ju kanske vända mörker till ljus ibland och tvärtom. Och då tycker jag det är perfekt med Emil här. Vill höra vad du har att säga om det här ämnet. Det positiva. Det händer väldigt mycket positivt, men jag tror inte det är så mycket positivt som går att hämta ur nyheter och de här grejerna. Så att det är väl där det skiljer sig. Verkligheten händer en massa positiva grejer och mainstream media, där skrivs det väl inte så mycket av det där. Nej, det är om jag så plockar ut en som är förvisso lite negativ om man tittar på den. Men när man gräver lite i den så är det ju Lamotts, att han blev... nu har börjat dra igång hela dusten med yttrandefrihet. Och det är någonting som vi alla måste engagera oss och få till om vi ska ha ett drägligt samhälle. Så att han har väl någonstans dratt startskottet på yttrandefriheten, känns som. Och det är väl det positivaste jag har hittat i veckan. Mm. Härligt. Och det är också en liten teknik där att leta sig fram till de positiva nyheterna om man inte är van med att leta på det sättet. Jag följde en YouTuber som gjorde ett helt avsnitt om det här, och han satt ju och slet sig i håret. För att komma fram till de positiva nyheterna så är man ju tvungen att liksom dra igenom 100 nyheter som inte är positiva. Så att
Men jag tänker jag har lite en liten spin på det här sen. Så får vi se. Men då var vi framme till Henning Witte. Välkommen. Ingen ljud där. Vänta. Nu unmutar jag dig. Nej, du har unmutat dig själv, Witte. Funkar det? Alltid ska vara teknikstrul när man går i sändning. Jag har inte gjort någonting. Nej, nu funkar det. Bra. Låt det vara där. Välkommen. Vad kör jag nu? Ja. Yes. Alltså, jävla shit. Alltså. Nej. Den viktigaste positiv. Det är bara hacka, Witte. Det går inte att höra vad du säger. Tyvärr. Den viktigaste positiva nyheten. Nej, det är teknikstrul. Det går inte att höra vad du säger. Hör du vad jag säger? Nej. Det bara strular med tekniken. Det går inte att höra vad du säger alls. Ja. Men vi kan vänta en stund och så kan vi se. Ja, men vi hör inte vad du säger så att det hjälper inte liksom. Vi väntar en stund och så ser vi om det liksom bättrar sig med ljud och såna här saker. Så då hoppar vi över så länge till Nina. Välkommen. Du är också med för första gången här i Elvakaffet. Kul ja. Att du vill vara med. Ja. Och kul att vi har några kvinnor i alla fall. Mm. Jag är så glad att jag får vara med och det är glädjande, eller hur? Ja. Ja, och anledningen till att jag sa ja, eller delvis, det var att jag var så trött på allt tjafs och allting som är på sociala medier. Och det är konflikter hit och dit och det vill jag väl inte ta in det. Så att när jag fick höra att det skulle handla om goda nyheter och glädje och kärlek så tänkte jag att yes, där ska jag. Så att, ja. Vi kan ju börja med att le allihopa, för då lurar man gärna lite att man är glad. Då blir man lite gladare, eller hur? Ja. Mm, precis, smile. Yeah. Ja, och sen så blev jag glad. Jag har inga goda nyheter att komma med, men jag blev glad när jag såg en film på Facebook i morse. Och då var det två kvinnor som hackade hål i isen och vinterbadade. Och det såg så fantastiskt härligt ut. Så att jag blev så taggad av det och glad. Och solen skiner här idag också i Tyresö. Men jag tror inte att den håller så länge, men jag har varit ute med hunden i alla fall. Men blev du så taggad att du hoppade i själv eller? Nej, alltså jag har bara höstbadat. Ja. Men jag tänker börja vinterbada. Så att jag tror inte att jag kommer ha några problem. Det ser fantastiskt ut. Mm. Och det skapar, ja nu vill Danny säga någonting till. Ja, men det var bara det jag skulle säga. Så att vi ligger allihopa lite, skrattar lite så blir vi glada. Ja. Ja. Ja, Danny. Ja, nu kom jag på en bra nyhet, eller glad nyhet. Det är ju att Elon Musk på Twitter har släppt oss det fria ordet. Att inte alla kanske. Jag hade ju hoppats att han hade släppt in Alex Jones och Infowars också. Men det kanske kommer så småningom. Det var väl kanske för drastiskt steg att ta på en gång. Men det lustiga är ju nu klagar ju vänsterblivna då över att några från deras sida har blivit avstängda för att de har doxat Elon Musk och hans son. Alltså de har alltså lämnat ut deras adresser, var de är och var de befinner sig. Och det är inte schysst för att det är direkt att uppmana folk gå dit och spöa den jäveln eller göra något dumt liksom. Så att det är väl, ja,
Då klagar vänstern och EU pratar ju om sanktioner och så vidare. Men var det någon som sa något överhuvudtaget när Trump blev tystad? Då var det ju väldigt tyst i media. Det var ingen som protesterade och tyckte att det var fel då. Då var det okej att censurera. Så det är ju så vänstern är. De tycker det är okej att censurera vår sida, men de gillar inte att själva bli påhoppade. Och sen en annan god nyhet, eller nyhet, god nyhet, det är väl att jag såg Tucker Carlson show då, att de skulle släppa loss alla de här dokumenten om mordet på Kennedy. Att vi skulle få reda på liksom mera om vad som har hänt. Jag kommer ihåg då 2017, då lovade ju Trump att av, alltså, vad heter det? När man tar bort hemligstämpeln. Han lovade ju att göra det, men han gjorde ju inte det. För att då levde ju fortfarande den här ärkesvinet pappa Bush. Och han var ju tydligen inblandad i det här attentatet mot Kennedy. Det var ju en komplott med Dulles på FBI, LBG Johnson, CIA och så vidare. Så att Trump vågade inte gå hela vägen, och han hade väl press på sig från djupa staten antagligen, någon hotbild på sig att nu håller du käft, nu släpper du ut dem mer. Så det är ju fortfarande, jag tror det är 25 000 dokument som fortfarande är hemligstämplade. Men jag hoppas ju att det var tydligen någon visselblåsare som hade kontaktat Tucker Carlson, och ja, jag ser fram emot att allting släpps fritt. För det var ju inte någon Lee Oswald som gjorde det här. Det är ju bara bullshit. Och det kom ju kulor från alla möjliga håll. Så att det var inte bara en skytt, utan det var ju flera skyttar. Ja, tack för det. Tack. Då kör vi Marie här. Och du har ju skickat mig ett par klipp som du vill att jag ska spela upp. Ja, det kan vi ta först. Annars har jag vi kan ta och vänta med dem. Kan vi inte ta den här? Jag har delat ett fönster där. Jo, det gick fast vi var full panel. Ja. Det där tycker jag är en positiv nyhet. Äntligen får Stockholm sortera matavfall. Det har vi gjort i många, många år. Det är bra för vår närmiljö. Så det är kanon. Ja. Hoppas att det fungerar sen också. Att folk sköter det. Precis, men det ska de väl förhoppningsvis göra till slut. Men Stockholm, på många ställen i Stockholm har de ju varit väldigt sen ute med det, måste jag säga. Här i våra krokar, då är det obligatoriskt typ överallt och har varit många, många år. Så ja. Det tycker jag är en positiv nyhet. Ja, tack. Men de här klippen då? Vi kör dem, tycker jag. Ja, kör det. Det är ju bara kortisar. Ja, varför fick pojken en elchock när han satt på toa? Åh, jävlar du. Det kom en kabel ur röven på honom. En kabel ur röven på honom. Stackars jävel. Det kom en kabel ur röven. Det var väl kul. En lördagsfräckis. Men då kör vi den andra om en gång, tänker jag. Vet ni vilken som är den mest musikaliska fågelarten? Musikaliska? Nej, det vet jag inte. Måsarten. Måsarten! Men bra! Jättebra! Jättebra! Tack för att du ringde! Ja, men det... 3 gånger ska man skratta idag, så vi skulle ha haft det till. Ja. Det kommer. Mm. Ja. Men då har vi gått, tror jag, alla har fått en presentationsrunda utan Vitte då. Men ska vi testa om det funkar bättre nu med ljudet, Vitte? Och ändra inte bakgrunden, snälla, för jag har koll på grejerna bara. Funkar det bättre nu för dig, Vitte? Henning, du hör inte oss, eller? Nej, jag tror inte det. Nej.
Ja, det är lite synd faktiskt. Men ja, vi går vidare då till... Vi utkastar till här tid. Ja, det är någonting med tekniken som inte funkar i alla fall. För ljudet funkar extremt dåligt. Så vi kan inte höra det. Om du hör vad jag säger nu så får vi nog försöka en annan gång faktiskt. För ja, det är för dålig teknik helt enkelt. Jag är ledsen, Henning. Men i alla fall, jag tänkte så här. Ja, men så fort du börjar prata så blir det liksom tyst i 5 sekunder, så hör man 2 ord och sedan blir det tyst i 5 sekunder igen. Så det känns som att det är för dåligt för att man ska kunna sända liksom. Tyvärr. Men vi kan göra någon egen grej när vi får ordning på tekniken faktiskt. Nej, det går inte. Vi hör inte vad du säger. Jag kan ta en ny godhet som jag har gjort ihop med Henning, om jag får det. Ja, för ja, det känns inte meningsfullt när det är så dålig teknik. Ja, så kör du Ingmar där då. Det är jag och Henning som har fabricerat den nya, stora, fina nyheten. Och den nyheten är att Mats Löfving är på vår sida. Mats Löfving, ställföreträdande rikspolischef. Och det har vi kommit fram till, för vi har granskat Expressen, vill sätta dit han. Han är farlig för etablissemanget. Och han står på folkets sida. Och det, jag pratade ju med han någon gång tidigare i år på Norrmalmstorg. Och frågade han då, på vilken sida är polisen då? När det gällde grundlag och pandemilag. Vi är på folkets sida, sa han. Och de som inte vet, han var ju den som pratar rent språk ut. Han gick ut i någon tv-konferens och sa att det är inte fråga om gängkriminalitet, utan han sa det är fråga om 40 klaner här i Sverige som har en organiserad brottslighet. Och där skulle jag vara fräck, men det har jag inte frågat han än. Jag tror att 38 har kommit till Sverige relativt nyligen från Mellanöstern och Jugoslavien och så vidare. Men 2 har kommit för jädrigt länge sedan, och de 2 klanerna är Wallenbergs och det är Bonniers. Men det vet jag inte om han vågar säga, för då. Men han ljuger inte i alla fall. Och att Expressen beter sig på detta viset, det har vi sett exempel på så många gånger om. Och Henning är jätteduktig. Nu bryter jag mot den viktigaste lagen i Sverige, jantelagen. Vi ska berömma varandra. Alla ni 8 jag ser är ju kanonbra, och vi håller Linus uppe med det här programmet. Vi är förbaskat dåliga på det, men Henning är, vet du fan som inte, han är ännu bättre. Ge han beröm, för hans grävande är så fantastiskt i allt. När han går ner i kaninhålet och kommer upp med de mest osannolika saker först, tror man va. Men börjar man granska så har han fan som har rätt i så mångt och mycket. Det är bara att han kanske ligger i vissa ärenden, ligger han 10 år före oss andra i tid. Va? Men jag och Henning, vi har hittat varandra, vi hjälper varandra, och nu ska vi stämma Expressen enligt den här, någon pratar om den här spionerilagen. Men sen är det där också, det kan ju vara lite humor över det. Straffet de ska få då, om vi stämmer Expressen, är ju att alla Expressens journalister ska skriva efter sanningen. De ska inte längre lyssna på sin arbetsgivare, och de ska granska den verkliga makten i Sverige. Så pressjournalister ska ha full frihet att granska och inte lyssna på sina chefer som heter Bonnier i efternamn. Det tycker jag är en bra... Ja, det blir en polisanmälan där. Ni får hjälpa till. Yeah. Ja, ursäkta. Det var Henning Wittes inlägg. Yeah. Ja, det är bra. Det brukar vara lite struligt med... Nu är det en massa oväsen i bakgrunden, så muta er ni som inte... Oj, nu blir det jättemycket oväsen här. Ja. Och då kommer det, dyker det upp en Tom Lutmark här.
som är på väg till något fint ställe i Sverige. Han har med sig en kompis med. Hej Tom. Det är min kompis. Hur mår du? Ja, jag är med. Hej. Jag har en kompis här också. Härligt. Har du några positiva nyheter till folket? Ja, det är ju att jag hann med tåget och att jag lyckades att hinna i tid så att jag är på väg till Umeå för demokratifesten där idag. Ja. Ja. Och att jag fick, att det gick bra, enligt mig gick det bra på kontrollen igår när våra, de där otäckningarna från Västerbotten i Umeå, det är ju helt sinnessjukt. Skattebetalarnas pengar går till detta, va? Det är ju inte klokt, va? Men jag tyckte jag skötte det bra. Jag var lugn och jag var rätt dryg mot dem på ett, ja, befogat sätt så att säga. För de tog på sig skoskydden. Det är grundregeln nummer ett. Jag satte dit den på. Tog på sig den här skoskydd utanför. Där börjar det. Ja. Vad ser du behövs göras nu då för att vi ska, det ska bli bra för bönder och grejer i Sverige? Ja, det är bara att köpa lokalt för de bönderna och stötta dem liksom. Ge dem en klapp på axeln liksom och ja, det är väl det ni kan göra liksom. Och sen sprida här liksom. Vi gör ju grejer nu, jag och Marie bland annat här då. Imorgon kommer vi kanske göra något och sen med och sånt här, så det är bara att sprida. Och jag kommer ut och tar lite mer. Det är tipset. Ja, det blev lite bluddrigt där i slutet, men du kanske sitter på något tåg eller buss eller? Jag är på tåg. Ja. Då får man ta det här, men att det blir lite blöddrigt. Men jag tänkte visa här. Jag är väldigt fascinerad av en komiker från 30-40-talet. Charlie Chaplin. Och han spelar ju en film 1940, The Great Dictator. Och där håller han, tycker jag, ett sånt ruskigt bra inspirationstal som diktator. Så jag tänkte att jag snackar med Emil om det här igår. Det är nog kanske det bästa talet som har skrivits. Så tänker man på allt som händer idag kopplat till, alltså det här är 80 år sedan, 1940. Och det känns precis som att han skulle kunna dra det samma tal idag, att det fortfarande är lika aktuellt. Så jag tänker vi kör det. Ja, bara... nu ska jag få igång Bergmark där. Nu har du sett en kommunist prata. Var det bra han sa, Charlie? Det var ju helt underbart. Han måste ju vara knapptryckarnas föregångare. Ja. Han måste ju vara den originalmannen bakom en direkt demokrati. Det var ju fan helt fantastiskt tal. Ja, men jag älskar kommunister, det vet du, Ingemar. Det roliga var också att på tal om knapptryckare så såg jag idag på adventskalendern avsnitt 9. Och så tiden skrev jag upp någonstans, jag kommer inte ihåg. Så säger det en sån här härskare där som står inför någon domare. Ska vi låta folket bestämma? Det går absolut inte. Och det har de med i adventskalendern. Det tycker jag är en liten sån här märklig grej bara. Ja, vad tänker du, Nina? Alltså, för att återgå till det här talet, jag är helt tagen. Alltså, jag blir helt tagen. Ja. Och nu ska jag försöka inte börja gråta, men så blir jag tagen av någonting. Det är ju så enkelt. Alltså, jag älskar det där att vi måste ena oss. Vi måste ena oss och resa oss. Och det är så enkelt. Tänk om vi alla kunde göra det. Jag vill bara säga så här också. Alla här som sitter här, som har egna kanaler och egna...
Ni är så bra. Och Lotta, Lennart, Ingmar, Håkan och Öystein. Ja, det var det. Jag tog verkligen till mig av det här talet, kommunist eller inte. Men jag tycker det var så fint. Mm. Det var det. Sen ska jag bara säga om det här med adventskalendern. Jag har inte sett på adventskalendern. Jag har inga barn, småbarn, så att jag tittar inte på sånt här. Men jag har hört att den ska vara väldigt bra. Ja, den har fått väldigt blandat faktiskt. Det är många barn som är rädda, för den är väldigt mörk. Ja, okay. Och det är ju en del figurer då. Det ser ut som typ någon sån här maskeradsekt, någon ordersällskap, typ de går med såna här långa munkjackor med guldmasker och sånt där. Men hur ser du på den? Alltså är det bra information eller? Ja, alltså den har väl som allt fördelar och nackdelar liksom. Den är väl lite småspännande kan jag tycka då. Men jag förstår faktiskt de föräldrarna som har klagat på att barnen inte vågar titta. För den är ju, har ju ett mörker liksom. Och så gillar jag ju inte när de håller på och kvoterar in folk från Mellanöstern. Så hälften ska vara Mellanöstern människor. Det blir så tydligt på något sätt att det finns en agenda bakom det. Jag vet att för mig tappar det lite det här trovärdigheten i det. Och nu vet jag att Emil har någonting att tillägga här. Jag reagerade. Jag blev tvingad att titta på den där med min dotter. Hon tycker den är skitläskig. Men däremot fick du, för jag reagerade på exakt samma sak när det spelades in. Så jag spelade in det med mobilen och du fick det klippet precis skickat till dig. Det är som de säger i avsnittet du reagerar på. För jag reagerade också på vad det var de sa. Mm. Det var bara det jag hade. Så du har det klippet på din messenger där, så kan du spela upp det. Yes. Då tar det en liten stund här bara, så nu får någon hålla låda lite. Jag kan hålla låda. Ja, gör det. Ja, först en glatt då som jag glömde, det är ju att det är tre kvinnor med i panelen. Och det är ovanligt att jag har ju varit mest gubbdominans om man säger så. Men ja. jag har ett annat bra tal att spela upp. Om jag får göra det. Och det kommer det här. Ja, det gäller ju inte bara amerikaner. Det gäller ju lika mycket svenskar och europeer. Det kommer det nästa vi ska bryta där nu. Det är detta vi ska bryta. Jag håller inte med i hand där. För jag har som styrka för egen del. Det är 5 hån som de saknar. Ett är hoppet. Vi sitter med en vision, alla vi 8 här. Och den ska vi ha framför oss hela tiden. En vision om en ny, rättvis världsordning. Det är målet för oss. Nummer 2. Vi tänker med hået. Ska tänka med det, med hjärtat. Och det beskriver Lotta mycket mer verbaliserade än vad jag kan göra. Så varsågod Lotta. Ta varför hjärtat är viktigt i den här striden vi är inne i. Mm. Jag tänker just på det talet som Chaplin hade. Det säger ju allt faktiskt. Och jag känner att det kan vara värt att titta på det om och om igen. För att det är verkligen så att det är från hjärtat. Och vi alla känner igen. Vi vet när någonting är sant. Och jag tror inte på att någon vill vara elak eller dum eller någonting. Utan jag tror att alla vill vara kärleksfulla. Men att de har tappat, precis som Charlie säger där, att de har tappat bort kontakten med sig själva. Och därför är det så viktigt att prata om det här och också förstå hur man får den här kontakten med sig själva. Och det här är, därför är det så fantastiskt att kunna sitta i sådana här forum. Att få tala om att man finns och sprida den tanke man själv har och som man tror på. För
För att det enda sanna som finns, det är kärlek. Och har vi kärlek till oss själva, då går resten av sig själv. Fantastiskt. Underbart. Och nu fick jag faktiskt klippet här av Emil från adventskalendern. Tänk vad saker och ting bara råkar bli av en tillfällighet. Vi kör då. Det är en svår fråga. Som tur är gav ni mig lösningen. Folket ska själva få välja. Folket? Är det helt från vettet människa? Ni kan väl inte lämna såna här viktiga saker till folket? De kan ju ingenting, de förstår ingenting. Nyss lät det väldigt annorlunda, vill jag minnas. Förlåt mig, Ers Nord, men menar ni att vanliga människor ska bestämma över oss? Precis, rätt uppfattat. Ni har 3 dagar på er att vinna folkets kärlek. Sedan blir det omröstning och segraren, det blir vår nästa monark. Ja. Jag tycker det var helt fascinerande. Jag trodde inte mina öron när jag hörde det där. Att de lägger det i en julkalender. Hade du sett det också, Emil, eller? Jag reagerade på det när jag såg det, eller när min dotter tittade på det, så reagerade jag på vad det var de egentligen sa där. Det var den, om vi nu så pratar programmering, så är det väl en positiv programmering av våra barn kanske. Ja. Det kändes nästan lite overkligt. Ja. Vad hade jag på mer här på min... Jo, får man lov att skoja om allt det här med humor då? Jag höll på att garva ihjäl mig. Jag har så konstig humor. Har ni sett den här Pfizers adventskalender eller? Nej. Här har vi lucköppningen då. Och det blir så här, får man verkligen skämta om precis allting? Jag vet inte. Det är en svår sån här avvägning där, men jag kommer ju att tänka på, jag måste ju ha ganska sjuk humor egentligen. Vad tänker du, Marie? Ja, men alltså det får man. Sen är det upp till var och en om man lyssnar på det lite, tänker jag. Eller hur? Ja. Jo. Men du då, Ingmar? Får man, du som har varit med så länge. Ja, men då gör jag så här. Nu är jag inne på mitt 3:e H. Och det är så för humanitet. Mm. Det har inte globalisterna. De har ett annat H, hat. Och det vill de sprida mellan oss. Och vi har ju gått på det lite speciellt när det gäller våra invandrare i vårt land här. Du ska få fortsätta sen, Tom, när jag passar till dig sen där. Och det var så trevligt igår, eller i förrgår var jag uppe på 3:e våning där jag bor. Och då hade han kommit hem. Hans farsa är född i Nasaret, så han går tecknamn Josefsson i Sverige då. Min kompis från då. Och han jobbar nere för FN-trupperna i Bamako. Nu är han hemma på jullov i 3 veckor, sen ska han ner till striderna igen. Och det är min bästa kompis. Men det finns ju de som tar misstånden som sker och försöker splittra invandrare av sentida som har kommit hit nu sistone 10 åren och vi som kom hit för 7000 år sedan och sådär, va? Och gå på detta. Vi får inte göra det. Och det tycker jag, Tom, du har väl träffat folk från alla jädra möjliga hörn. Och vi är ju samma människor och du har detta med humanitet och kan prata med dem på bönders vis. Hur är de, Tom? Får du ta fullfölja där? Vi ska ha kvar den. Ja, men jag pratar ju med alla människor, eller på att säga. Jag försöker i alla fall, och det fungerar. Om man är trevlig och sen har ett leende och kramar dem, så är det väl så det är, oavsett hudfärg och det du pratar om. Vad, visst fasen är det så. Mm. Och alla håller med om det här samhället, så att det är inga konstigheter. Det är så, det är väldigt få som absolut inte håller med. Det är några äldre i den generationen som är runt 60 som har det lite för bra och inte vill och orkar liksom. Men övriga, särskilt ungdomar, de är väldigt upplysta, även om man inte tror det. Det är de faktiskt. Pratar med många unga tjejer också, som då kom fram efter demonstrationen då när vi var på Sveriges torg, som
stod i bakgrunden lite och ville prata efter. De berättade hur det var då i skolan med, vad heter det, sjuksköterskan här. De ville nästan, får ni inte, har ni verkligen bra hemma då, va, och söva, så att, men alltså, nej men de, det finns hopp om framtiden, det gör det verkligen. Även om det är väldigt, väldigt mörkt på många håll. Och det vi gjorde i Stockholm igår, kan man säga, utan att säga mycket detaljer, är att vi planerar, och det var jag, Marianne, Åsa och några fler då som inte riktigt är inne i projektet, är att vi vill ju få bort det här med alla självmord då, va? Så vi kommer jobba stenhårt med rätt tunga aktörer för att få ihop det här, eller få slut på den psykiska ohälsan. Och det handlar om att vi gör som på min gård, att man får komma och umgås med djur. Man kan vara sig själv och man har ett trevligt samtal och det är högt i tak, det är humor och man... man är ifrån, som många gör då, om man inte tycker samma sak, utan man lyssnar på varandra, man kan ha öppna diskussioner och det är mycket, mycket humor som vi bygger. Om det är så fruktansvärt tungt i livet så måste man kunna skratta. Det är väl så, va? Så vi jobbar stenhårt, jag åker upp till Umeå då för att jag vill träffa folket där, och de har planerat detta ändå, att de försöker sätta käppa i hjulet för mig då när de kom faktiskt från Umeå. Vilket är sjukt, och gjorde den här kontrollen. Jag skulle till och med kunna åt med dem kanske. Jag frågade, ja, men det gillar de väl inte. Det var väl det. Ja, tack. Och jag tänkte säga, nästa vecka så tänkte jag att vi ska köra en önskelista. Så jag tänkte, jag brukar ha så dålig framförhållning, så jag säger redan idag. Nästa vecka kör vi en önskelista. Det blir ju lite så här... trevligt inför julledigheter och sånt där. Aktuellt kan man säga. Och så tänker jag att jag vill tacka alla som tittar. Stötta gärna kanalen. Vi har Swish nere till höger här. Och så tänker jag att vi kör en liten avrundning. Vi har 222 tittare just nu. Ett magiskt tal tror jag det är för vissa. Men vi kan väl köra en avslutning här. Danny kanske har någon mer video han vill visa. Och så skickar vi vidare ordet. Nej, jag har inget mer att visa just nu, men jag la ju upp den här George Carlin, inte för att göra folk deprimerade, utan det, var ju, det är ju meningen att jag lägger upp sånt. Det är ju för att väcka folk. Att de ska se liksom vad det är som styr på jorden och tänka, nej fan, det här går jag inte med på. Det här vill inte jag vara med om. Så att, det är inte meningen att passivisera människor, utan aktivera människor helt enkelt. Mm. Och... jag är optimist själv om framtiden. Jag tror ju på ett uppvaknande på gång på jorden. Det är jag övertygad om, och att det händer saker nu väldigt, väldigt snabbt. Så att även om det ser väldigt mörkt ut, så vill jag bara ge ett ljus budskap till människor. Förtvivla inte, för att vi är på väg att vända Titanic. Vi kommer inte att köra på något isberg. Utan vi kommer sätta käppar i hjulet för det här Agenda 2030 och Build Back Better och Greater Set. Det kan de glömma, det kan de sticka upp där bak i mörkret någonstans. För det kommer inte bli av, vi kommer sätta stopp för det. Tillsammans kommer vi göra det. Tack. Mm. Tack. Och då kan man ju säga så här, att avslöja det mörka liksom. Det är ju positivt, för det är ju faktiskt att föra fram saker i ljuset. Så att ibland behöver man gå ner och gräva i det mörka och liksom rota fram skräpet för att det ska komma fram i ljuset helt enkelt. Men Marie? Ja, jag håller med. Jag tänker så här, man måste försöka känna efter själv hur mycket man klarar av att gräva för att hålla sitt eget positivitet. Ja. Eller sin egen positivitet. Så att man, så försöker jag tänka. Jag gräver, känner jag att det blir för mycket, då gör jag någonting roligt. Så att man, ja, att man är mer positiv än negativ helt enkelt. Det, jag tror det är jätteviktigt att sprida mer positiva vibbar än
negativa då. Och det kan man göra, som till exempel titta på roliga klipp om man inte lyckas få stopp på sin hjärna. Man kan, ja, det finns jättemycket egentligen att göra. Och sen kan man ju hjälpa till att vara med i knapptryckarna och se till att vi blir fler så vi faktiskt kan få stopp på det på riktigt tillsammans. Det tänker jag är väldigt positivt, och det är väldigt positivt att umgås med knapptryckare. Vad ser ni ut? Och nu pratar de till och med om, nu pratar de till och med om knapptryckarna i adventskalender. Ja, det är, precis. Det är ett bra tecken, tror jag. Ja. Dessutom skickar jag 2 stycken, tycker jag, roliga klipp till dig, Linus, om du vill köra dem. Mm. Mm. Tack. Yes. Kram på er allihopa. Mm. Lennart. Så ja. Jo, jag håller med det Marie säger, nämligen att, att man måste ju ibland gräva. Och precis som du sa också i Linus här innan då, att gräva fram saker och ting. Och det är ju upp till var och en. Alltså, och jag kommer in på det lite också, det med positivt och eget ansvar. Det är en positiv sak. Att ta eget ansvar, använd förnuftet som man är född med. Va? Och det är det här att det största misstag som jag har märkt då med människor, det är det här att de är negativa, de ska kasta skit på andra. Alla andra ska lösa det åt dem. Va? Och det är därför jag tror vi så att vi blir så passiva nu i det här samhället och systemet. Då. Och det jag tänker så här, att det måste komma inifrån. Att vi måste försöka att hitta oss själva helt enkelt. Först kanske, innan man går ut och ska förändra världen. Och det blir som du sa där, Marie, också det här med positivitet och glädje. Och jag brukar tänka på här också att det är nu man ska leva. Det är nu man ska ha kul. Det är nu man ska må bra. Sen kan man självklart planera för framtiden, va? Men jag tänker det att om alla kan komma in i det här modet eller flowet, att man har faktiskt det ganska bra i vardagen, uppskattar det lilla liksom, och det kan vara sina barn eller sin fru eller man eller husdjur och så vidare och så vidare, va? Och börja liksom värdera vad man har och inse att man har det faktiskt ganska bra. Bara där är en sak som gör att du mår mycket bättre. Om alla börjar göra så, så tror jag att vi kommer kunna förändras ganska snabbt här. Yes. Mm. Yeah, tack. Nina? Ja, jag ville bara säga att jag håller med både Denny, Marie och Lennart. Att vi får inte ge upp hoppet, utan vi måste... Jag gillar inte måste, men vi måste se positivt på framtiden trots allt som händer på utsidan. Och det är den energin vi sänder ut, och det är det vi får tillbaka. För att gör roliga saker, lyssna på, ja, skratta så mycket som det bara går, och håller vi ihop och hjälper varandra, så kommer det här gå jättebra. Jag är hoppfull om framtiden, men jag faller lätt ner i, jag påverkas lätt av ja, dåliga energier utifrån, och då behöver jag stänga av och gå in i mig själv och hitta glädjen igen. Så att vi håller ihop och skrattar tillsammans och tror på en ljus framtid. Det var allt. Tack. Ja, Ingmar. Ja, jag tar upp de kloka orden som Marie sa där. Men framförallt, vi är olika. Så jag och Håkan som är jämte mig, vi attraheras faktiskt lite ut det här djävulska mörkret. Han dyker ju ner till Estonia och tittar. Han tittar 3 dagar efter det gick omkull. Hittar jättestora spränghål där nere. Vi letar ju upp sanningen. Och det gör jag också. Och attraheras. Men däremot vet jag ju så himla väl. Vi kanske är, det går 1 på 1000 sådana som gillar det, va? Så ni andra får ju göra som ni gör, stäng av ibland och skit i radion och tvn och sådär för att kunna gå vidare, och så ses vi här. Nu ska jag ta avslutningsvis, jag hade 2 hån till här. Humor, den har Linus stått idag med råge, så det är jättebra Linus, du är duktig. Och sen det här, och sen har vi hjärnan, men det har faktiskt globalisten också, så den är lite tveeggad där, va? Men vi ska ändå vara finurliga och tänka med den också. Inte bara låta hjärtat dominera allt vad vi gör. Men sen har vi då hjältar och hjältinnor. Det har inte de några.
Och om jag ska titta mig omkring här så är väl det egentligen då dagens, det är de som är längst ner, det är Tom som brakar på sig in i bomben och möter de här länsstyrelsens utsända representanter. Han visar dem och sätter på dem och sätter på skoskydd och grejer och dansar efter hans pipa. Det är ju så vi vinner, va? Och sen har vi Lotta, var det, va? Som använder hjärtat fullt ut på ett sånt fint sätt, så du får ju folk med dig. Det får ju inte jag, det klarar inte jag riktigt sådär. Men, och sen då, men han har med det. Och det var ju som Lennart sa där uppe, det här svenska, det är vår jantelag. Och den ska vi bryta mot en 3-4 gånger varje dag. Och vi ska berömma varandra. Det kan inte en svensk som är under jantelagen. Man trakasserar den istället. Så jättestort beröm till alla, nu ska vi se hur många är ni här, 9 stycken. Jag kan ge mig lite till mig själv också där, jag behöver det. Beröm för eran insats idag. Nu får Håkan säga något. Ja, tack Ingmar. Mm. Ja, jag har inte så mycket att tillägga, det var kloka ord. Det är ju jättesvårt att vara positiv, men på något sätt så måste man ju det, annars så hamnar man i något form av mörker och pessimism. Det hjälper ju aldrig att vara pessimist, liksom. Det löser ingenting, utan trots allt elände så fungerar jag i alla fall som en gås, sprutar en jävla massa skitvatten på mig så rinner jag av. Så det är så man får se det. Och uppskattar det lilla i livet. Och jag vill berömma alla som är med idag i panelen. Fantastiskt kul. Jätteroligt. Tack för mig. Mm. Yes, tack. Emil? Nej, men då tar jag och rider på Chaplin-vågen. Jag tycker han avslutar det med egentligen nyckeln till hela det här problemet, och det är att kan vi enas så har vi vunnit. Så det är ju den här att försöka arbeta mot polarisering och det här och försöka komma tillsammans och mötas över det minsta gemensamma nämnare, och det är väl att alla bara vill må bra liksom. Så, ja. Mm. Tack. Tom Lutmark. Ja, jag lyssnar ju, och det är ju bra grejer alla säger, så det är väl bara att fortsätta, och jag håller med om det. Det är en tunnel här, så jag hoppas det funkar. Det är hur mycket tunnlar som helst, men de är korta den här gången i alla fall, om det störs. Men jag håller med, va? Beröm varandra, skratta, skämta med varandra, skämta inte på andras bekostnad, men gärna på er, bjud på er själva liksom, och dra skämt. Och sen när ni ser mina klipp, alltså Sten Gunnar skrattar, alltså. Det går att få alla att skratta, det är bara så, va? Om man och sen våga göra grejer, var inte rädda, vi svenskar är ju rädda för allting, va? Nu får det vara slut med det, bara gör mer som jag och ni andra här liksom, och vara lite uppkäftiga så att säga. Det är det enda vi vinner på, vi är ju bort dem här, för att vi har ju all fakta, vi har ju all makt egentligen, alltså det är ju bara slå hål på det. Bara vi får bort den här att de gör oss illa, kan spärra in oss. Det är ganska otäckt att de har den makten. Va? Men nu är jag ju friskförklarad 2 gånger, så jag har aldrig varit rädd för det. Jag var inte rädd när jag var inne heller. Så är det bara. Så att kämpa på den. Vad sa du? Har du varit rädd för att vara frisk? Nej. Ja, det är inte bra att vara frisk heller. Men är man frisk åker man ju in ändå, så är det ju. Nej, men jag vill bara tacka Marie där också. Jag hoppas vi kan göra något imorgon, för jag har många kontakter nu, Marie. Många vill vara med, så att vi snackar. Sen tänkte jag, och så gör vi samma format som var väldigt positivt då, om det går bra. Mm. Och sen vill jag då hälsa till min nya vän här jämte också, som har varit ett trevligt sällskap. Hej. Ja, men hon ska också till Umeå här och ha lite trevlig helg. Slut. Tack. Tom, du måste ge mig lite att jobba med. Material för dig bara. Mm. Det får du säkert. Ja, men jag har färdigt. Jag kan ge det här. Jag kan ge dig, jag hittar massa. Jag har mycket otäckt med barn igen. Du vet, det är så folk kommer bara gråta. Så imorgon kör vi väl lite det formatet, och sen kör vi varannan dag med djur. Jag tycker det funkar jättebra. Men vi ska inte blanda det, utan vi kör
som vi gjorde var jättepositivt. Mm. Yes, thank you. Light off, Lotta. Mm. Jag håller med det som har sagts innan. Och det är ju verkligen otroligt viktigt att vara glad och skratta. Och mycket som Tom pratade om, att inte vara rädd. För hur vi än vänder och vrider på det här, så vi alla är i samma båt. Och om man känner att man då är rädd för att göra någonting eller att inte våga sticka ut hakan, så är det ju så att joina de som vågar och stötta dem, och de då som har kanaler till exempel, dela dem vidare, stötta dem på det sättet. För att jag tänker att jag vet att allting kommer bli superbra. Och det kommer gå fortare desto fler vi blir. Och jag känner att det är så många som förstår det här nu. Det går fortare och fortare. Så jag känner mig superpositiv inför alltihopa. Så att jag skulle vilja uppmana att de som inte själva känner att de kan göra någonting, att stötta de som gör någonting. För det är otroligt värdefullt. Mm. Tack så jättemycket. Och jag skulle vilja fylla i det med Tom Lutmark. Man kan spärra in sanningssägaren, men man kan aldrig spärra in sanningen. Det var bra sagt. Ja. Du har tagit slutord. Du har tagit ett slutord, eller? Ja, men det var apropå Lotta. Jag ska bara fylla på det med rädslan. Okej. Okay. Ska jag bara se så jag får fram stor bild på dig där. Det blir så litet här på skärmen så det är svårt att... Ja, det går inte. Där kommer han. Där kommer han. Ja, han var med, den mannen var med i den här avisen i fredags, eller i måndags eller tisdag, onsdags var det. Nils Harrit, den danske professorn som avslöjade att det var nanotermit med i World Trade Center den 11 september. Och jag var hemma hos han och intervjuade han då när han hade visat detta. Och då sa han några ord till mig, för jag frågade då, hur fan, du kan ju riskera hela din karriär och allting för att gå ut och säga det här som du säger. Och då sa han, nej, men då tänker jag så här, sa han. Om mina barnbarn en gång i framtiden frågar mig, farfar, visste du vad som skedde på den tiden? Ja. Och sen frågar de efteråt, på vilken sida var du? Och då måste han ju bara säga en sak. Jag var på din sida. Jag var på framtidens sida. Det har jag haft med mig. Ibland har jag ju också funderat. Vågar jag gå ut med detta eller inte? Men då tänker jag ju på. Vad kommer mina barnbarn att fråga mig om i framtiden? Och då vågar man göra lite mer. Det är ett knep. Så till alla er. Tänk på det. Vad kommer era barnbarn att fråga er i framtiden? Och då vågar man göra lite mer. För sanningens skull. Det har hjälpt mig vad Nils sa den gången. Har med mig. Tack Ingmar. Då tänkte jag att innan vi ska köra en extra runda här nu, tänkte jag. För att jag tyckte faktiskt den mest positiva nyheten idag var att vi har ökat den kvinnliga närvaron med 1000% ungefär. Så att jag tänkte höra med er tre överst här nu då. Varför tror ni att så få kvinnor är med i panelen? Och hur får vi fler att vara med i de här panelerna så att vi inte bara får gubbpaneler? Ja. Jag säger inte det. Jag börjar med Nina och så kör vi Marie och Light of Lotta här som är kvinnor som kanske förstår det lite bättre än vi män. Varför är det så få kvinnor som vågar? Jag tror att det är väldigt många kvinnor som om man tittar på alltså den här frihetsrörelsen och allt det här, så är det väldigt mycket lite äldre kvinnor som manifestationer och sånt där ute på stan. Det är väldigt, väldigt mycket kvinnor där. Anledningen att inte kvinnor vågar kliva ut, det är väl, jag vet inte om vi har en sämre, vi har varit nedtryckta så länge
Så att vi tror kanske att vi är lite mindre värda, eller när vi vågar inte, vi har inte lika högt självförtroende kanske, vågar inte, men det gäller det väl för oss som vågar vara med så här, att gå före. Och man behöver ju inte säga någonting om man ska vara med så här, man behöver inte prata så himla mycket om man inte törs. Man börjar lite med bara vara med och visa sitt ansikte kanske. Mm. Och sen så vågar fler och fler. Och jag tror det är viktigt för oss män också att inspirera kvinnor att vara med i panelerna. Ja, lyft fram oss som du gör nu. Det är jättebra. Då får man ju lite så här, ja men gud vad kul, nu kan jag vara med nästa gång. Ja. Okay. Härligt. Ja, tack. Marie? Ja, jag vet faktiskt egentligen inte. För det, om man nu ska titta på knapptryckarrörelsen så är vi ju, känns det så många gånger, fler kvinnor än män. Och där har ju folk vågat vara med och synts. Det är jättemånga som gör fina klipp om och för att inspirera andra att vi ska bli mer fler tillsammans. Så att jag tror nog att det kommer ändra sig ganska radikalt i panelerna också. Bara folk får chansen att vara med. Det är inte, vi når ju inte alla riktigt. Du känner ju inte alla, Linus. Vi kan inte bjuda in alla till dig. Men vi kan säkert dragga några fler. Så ja, det blir nog bra. Men jag har ju de bästa nu så att jag är rätt nöjd. Ja, det är det. Ja, det var väl typ det. Tack. Vad tänker du, Lotta? Ja, det första jag tänker på det är ju att jag inte ens har blivit inbjuden till en panel förrän du bjöd in mig, Linus. Och det är jag jättetacksam för. För min del handlar det inte om rädsla eller att jag inte tror på mig själv, för det gör jag. Utan att jag känner också att jag vill vara i ett sammanhang där jag kan också stå för det. Många gånger så ser man att man fokuserar på fel saker i olika paneler eller diskussioner. Och där känner jag att jag vill då lyfta det till en annan nivå. För det tjänar inget syfte att sitta och prata om sånt som har varit och hur hemskt det är. Utan framförallt, hur gör vi? Hur hjälper vi varandra? Hitta lösningar. Jag är en lösningsfokuserad person. Så att jag är jätteglad att jag får vara här. Och jag tror också på balans. Och, då, och det förstår jag att du också gör, Linus, att vi försöker hitta en balans här, att det blir lite mer fler kvinnor. Och det tror jag är jättebra, för att det blir också ett annat klimat i en panel när det blir balans. Mm. Tack snälla. Absolut. Jättefint. Ja, jag är så glad och tacksam och hoppas ni... Jag tycker ni ska vara med jämt om ni har möjlighet. Så. Men jag tänkte, vi tackar för idag, för det är bra att vi har de här avslutande orden, för det är det som vi kommer ihåg starkast. Så vi lämnar panelen för idag. Tack alla tittare. Och som sagt, uppskattar ni det vi håller på med, var gärna med och stötta. Så tänker jag, vi avslutar väl med Charlie Chaplin där igen. Så... ses vi nästa lördag. Och så kommer ni ihåg det. Nästa lördag, då är det... Vad är det då? Ja, Emil. Julafton. Nej, det är lördag. Men det var inte det jag tänkte säga. Jag tänkte... men inte smutsa ner Chaplin med någon kommunism. Utan det handlar om att folket ska ha makten och ingenting annat. Ja. Det vill jag bara klämma in där. Sorry. Det är där han får kraften ifrån, Emil. Ja. Att han var röd.